Hej och välkommen. Eh, jag heter Niko Agriám. Jag ska gå igenom den här gången funktionsbegreppet eh, enligt matematik 5000, matematik 2 c. Eh, jag eh, har helt enkelt eh, tagit hit eh, vad som finns i er bok. Till exempel säger det så här. Många situationer kan beskrivas av en storhet som påverkar och bestämmer värdet av en annan storhet. Till exempel, eh, inkomsten bestämmer den preliminära skatten. Till exempel. Vi som jobbar, så det beror på vilken eh, inkom inkomst man har. Så får man den skatten då som har, uh, staten har bestämt. eller kommunen har bestämt. Eh, tiden bestämmer temperaturen i en kopp som svallnar till exempel. Eh, det kan, om det är 20, graders, uh, rumt, uh, 20 grader i omgivningen så det kan det inte bli kallare än 20 grader. Till exempel. Hastigheten på bilen bestämmer längden på bromssträckan. Även stoppsträckan till exempel. Eh, det kan också ha någonting att göra med hastigheten. Ska vi eh, definiera funktion? Eh, en, större, en regel som till varje tillåtet x-värde ger exakt ett y-värde kallas en funktion. Och de som är tillåtna X-värdena kallas definitionsmängd och de som är tillåtna Y-värden kallas värdemängd. Men jag skulle gå igenom lite mer om funktion. Enligt definitionen, en funktion kan se ut så här. Till exempel, jag har X av 1, X av 2, X av 3, X av 4, och de skulle ha exakt Ys av 1, Ys av 2, Ys av 3, Ys av 4. X av 1 då, Ys av 1. Det betyder att varje X-värde ger exakt ett Y-värde det funktion. Det är också tillåtet i definitionen av en funktion, till exempel jag har x Xav1 och Xav2. De har samma värde, Xav och Ysav1. Sen Xav3, Xav4, exakt samma, y sub 2 så om jag fortsätter så har jag x1-1, x1. De har exakt samma y som 1. En till som är tillåtet, det, Som ni kan se också, att även 3x kan ha. x1, x2, x3 kan ha bara y. Men det är den som inte är är på det här sättet. Så x sub 1, till exempel, alltså, vi har y sub 1 och y sub 2. De är inte tillåtna. Så Om jag har både x sub 1 och får jag två värde av Y, som ni, som ni ser här, de som, sista som jag har skrivit här, det får man inte ha en funktion. Då får man en Ja. Jag ska visa till er sen hur man testar om det är en funktion eller inte. Nu ser, ni min, ser du min screen, eller skärm, min skärm. Om jag har den här linjen, som jag har pekat nu, och varje X på den, varje x, så får jag en Y. Så till exempel den här punkten. Så här får jag i. Och Den där punkten för jag i. Och Den där punkten får jag, punkten för jag en i. Så varje x finns i. Det finns ett till exempel också ett till exempel på den. Ehm, jag tar bara två ehm, multiplicerar med. En 02 upphöjt till. X till exempel. Tar vi den så. Och sen tar vi Auto. Ser ut så. där också ett exempel att varje X där när får vi ett i. Men det finns också tillfälle där vi har till exempel X upphöjt till 2 plus 3x minus 2 till exempel. Eh, ni ser inte där. Så ser det ut. så. Där säger man att varje... Den där punkten till exempel och den där punkten de är samma i-värde. Till exempel den som jag har skrivit här. Som ni ser, hoppas jag att ni ser, här. Det finns två X, men bara i. Det är också en funktion, enligt definitionen. Det finns olika X. Det spelar ingen roll som i. Så Du kan bara träffa grafen en gång. Så om jag gör en, en linje, en vertikal linje då, så träffar jag bara linjen, då, grafen, en gång. Och det här är en funktion. Det här är till exempel, så om jag, har, jag tar ett vertikal linje, en vertikal linje igen, eller många vertikala linjer, så får jag bara får jag träffa bara linjen, då, grafen, en gång. Det är också ett test att det är en, en funktion. Eh, och Här är en graf som jag har gjort. Så Man testar den som jag har sagt innan, så tar man en, vert en vertikal linje, Om jag träffar grafen två gånger. Då har jag eh, Vad heter det nu? Då har jag inte funktion. Därför jag träffar grafen två gånger. Som jag gör nu. Det är en, en, ett test. Att det här är inte en funktion då. Så allt annat som jag har gjort innan, de är funktioner. Om man gör en vertikal linje och träffar man, ähm, grafen en gång bara, så det är det en funktion. Det här visar i den som jag har gjort här. En gång, bara en gång, i ett där. Men här visar två gånger, att jag träffar två gånger. Eh, jag har två värden för en och samma x. Då är det inte en funktion. Definitionsmängd och värdemängd. Man förstår mest när man gör ähm, sådana äh, exempel sen. Och, äh, men det som ni måste komma ihåg är x-värdena som är tillåtna heter definitionsmängd. x brukar jag säga. Äh, och de är tillåtna y-värden. Värdemängd, så säger du värdemängd i, säger brukare, direkt, så jag brukar göra såna. Om det är svårt för mig att komma ihåg så gör jag på det sättet. Så, om jag kan defx naturligtvis en den andra måste vara i.